Nyheten har precis inkommit att Per Bolund avgår som språkrör för Miljöpartiet. Jag och Eriksson ska gå igenom Per Bolunds politiska karriär och det som ledde fram till att just han nu det. Avgår. Precis. Då. Jo, nej, men alltså det som slår mig mest är att han är så anonym. Mm. Trots att han har varit med i toppolitiken alltså i mer än 20 år. Det är förvånande. Alltså han var ju då en av Miljöpartiets tjänstemän i Göran Perssons regering till och med på näringsdepartementet. Mm. Så att han har verkligen funnits med i rikspolitiken länge. Men som sagt, han har liksom inte gått igenom rutan. Man har liksom ett avstånd. Det känns som ett avstånd mellan honom och en själv som tittare. Men det känns ju också konstigt. För att de har ju fått väldigt mycket media, Miljöpartiet. Ja, ja. Väldigt mycket positiv media. Exakt, väldigt positivt. Aldrig några svåra frågor. Och så. Men jag tror att det är en av anledningarna till att partiet också har backat. För de har liksom inte kunnat försvara sin politik. Mm. När de i alla fall i partiledardebatter har pressats. Och mitt främsta minne av honom det är ju när Jimmie Åkesson körde över honom fullständigt. När han började använda det här obehagliga epitet. Då, blåbrun. Just det. Det är liksom ett och hävda att det skulle vara något objektivt. Mm. Då skulle man ju kunna kalla dem miljöfascister och säga att det är objektivt. Mm. Alltså det är så fjantigt och därför var det helt rätt att han blev fullständigt överkörd av Jimmie Åkesson. Ja, och då blev han ju väldigt nervös när han blev satt på plats. Ja, och journalisten skrev ju att han höll ju inte då fast vid begreppet utan han började byta sig. Ja, byta ord och sådär. Mm. Så att det är väl mitt främsta minne av honom. Men, och sen har han ju nog varit finansmarknadsminister i 7 år då, i Löfvens regering. Och det är också någonting som man inte har ett enda minne av vad det har inneburit för någonting. Men är det att han bara inte har gjort någonting vettigt på det här, eller har det bara inte uppmärksammat? Så att man tror att när det gäller den delen så är det nog så han var ju inte ekonom, eller är inte ekonom utan biolog. Mm. Och då komma in på finansmarknadsfrågor är ju inte det lättaste. Nej. Och i synnerhet inte då när man hade Magdalena Andersson som finansminister som ju ändå var ekonom. Ja. Så blir det ju, och Socialdemokraterna är ju det stora partiet. Mm. Så han hamnar ju verkligen i skuggan av finansministern där. Ja. Men då borde man ju hitta en nisch, alltså någonting där man går in i ett område väldigt noggrant och djupt som man anser har betydelse för Sverige och framtiden. När man ändå sitter i regeringen så borde man ju liksom göra något och inte bara sprida visitkorten omkring. Nej, om man är minister, men jag har inte sett någonting sådant. Mm. Vad tror du att han kommer syssla med nu då? Ska man få något toppjobb någonstans? Ja, tidigare språkrör har ju fått fina jobb i näringslivet som sån här miljöansvariga och talespersoner för företag i miljöfrågor. Men jag vet inte om den tiden är ute nu, för att det är ju faktiskt så att alla dessa oerhört höga ambitioner har ju lett till betydligt högre matpriser. Ja. Och deras politik har ju varit förödande för svenska hushåll när det gäller både el, bränsle och matpriser, så är det ju faktiskt Miljöpartiets politik som i stor utsträckning påverkas vi utifrån också naturligtvis, utifrån världen. Men situationen har blivit värre för svenska hushåll på grund av Miljöpartiet. Mm. Ja, det är ju många som är väldigt arga på honom. Tror att han gick ut för inte alls länge sedan i en artikel i Aftonbladet och var ju ledsen över att folk kom fram och kallade honom landsförrädare och det där. Tror att hatet är en anledning till att han avgår? Det kan det vara, men han har inte varit språkrör mer än sedan 2019. Så det är inte mer än en mandatperiod kan man säga. Men i och med att han har hållit på så länge då, sedan 2002 och riksdagsledamot sedan 2006, så är han ju en veteran i partiet så att säga. Och han är 51 år nu, så att han hinner ju med någonting annat än politik, om det är det han syftar på. Ja.
Men då borde det ju kanske vara inom det här området som han är utbildad på och där han ju känner ett engagemang. Och det behövs ju, alltså det är det som är så synd att miljöfrågan har blivit politiserad på fel sätt. Mm. Va? Det är hela tiden det där att allting ska bli sämre för att vi ska rädda miljön. Och det är inte så. Det är inte så, utan det går att ha effektiv energiproduktion. Och Miljöpartiet, jag läste just nu här inför, Miljöpartiet i olika kommuner är ju negativa till vindkraft. Mm. För man vill inte förstöra den lokala miljön. Så på lokalplanet har ju en del miljöpartister lever i verkligheten och inser att vindkraft är inte det bästa för miljön. Nej. Men på riksplanet har man ju kört vindkraft stenhårt. Ju. Mm. Och när det gäller just lokala miljön, det gäller utsläpp i Östersjön och andra sådana saker, då är ju miljöfrågan oerhört viktig och där man kan jobba effektivt för att se till att effektivisera produktion och annat så att man inte smutsar ner miljön. Ja. Och sånt tycker jag flera som är miljöintresserade borde syssla med istället för att bara göra pålagor och bestraffa folk för att de lever och förflyttar sig på jobbet och så. Ja, det blir spännande. Vi får se om man tar något miljöjobb och kanske gör lite nytta. Det kanske hade varit skönt efter de här åren. Ni där hemma får kommentera vad ni tycker om att Per Bolund avgår som språkrör och vad ert favoritminne med Per Bolund är. Det är lite kul att läsa. Tack till Kexan för sammanställningen och tack för att ni har tittat på Riks.